Ett av mina favoritsmultronställen i Täby är Runriket. Och nu står vi vid Jarla Bankes bro som var porten till Täby på 1000-talet. I Runriket finns ett 50-tal runstenar som man kan titta på. Väldigt fina platser att besöka. För mig som Viggboholmsbo känns det naturligt att vara här nere vid Stora Värtan och Urehäll. Ta med cykeln, ta en cykeltur från Hägernestrand hela vägen bort mot Näsby Park och Bastuholmen. Då får du en riktig härlig upplevelse här i Täby. Nu är vi på mitt smultronställe i Täby. Vi befinner oss i Rönningeby. Det här ligger väldigt nära min bostad och tänk vilken natur vi hittar precis utanför knuten. Det här är verkligen Täby, stan på landet. Här vid dagvattendammarna i Visinge så har jag mitt smultronställe. Jag tycker det är jätteskönt att gå promenad med min hund Tindra här. Hoppas fler hittar hit.